Vi tar in honom i byggnaden. Det är bara göra. Direkt kommer offer in i lådan. Ställ in det. Lyhör du vet du. Ja, det här är bra. Det är mottatt. Sänder in i den. Här är fordon till vänster. Jag ska inte öppna mätare på morfin. Oh, skydd. Far L söderifrån. Shit, they're everywhere. Åh, oh, fientligt! Fordon! Vad och vad? 145 grader in i byn. Det är en vodnik. Ja, in där, en vodnik? Kom. Ja, jag är tillbaka. Sirex, upp i kanonen, hajsen ut, ställer bakom, ladda AT-skott. Från Golf Alfa, vi har tagit upp position i lada på 084 1-2-2. Ta kraftig eld från norr, syd och staden. Håller det här tills vidare, vi har även ett fientligt fordon in i stan. Kommer snart försöka bryta igenom in i stan, slutgång. Bra, eldställning här, hajsen. Kolla back. Kavak. Har du uppfattat det enklaste vägen blir antingen att spritta över fältet österut. Vi kommer till eld oavsett så jag vill göra en genombrytning genom stan innan. Slutkom. What up, Ish? Den åkte ur staden. Typ sydöst. Jag såg den försvann. Du uppfattar att i sånt fall så avvaktar in i stan så väntar fortsätter, jag tänker här bakom. Så fortsätter vi och uppåt mot på Beda damm, kom. Håll koll inom byn bara så. Jag tar ner AT4 efter Misha att den här åker. Klart. Ja, perfekt. Från Golf Alpha 1 orientering. Vi kommer hålla ladan. Sen kommer vi bli avlösta av en annan grupp. Sen så kommer vi fortsätta mot på Beda damm. Slutkom. Hajsen, den kommer tillbaka nu, verkar som. Preparat till. Skott. Kalle Markov. Fick du sen igen. Jag fick den. Det är klart bakåt med hela tiden. Grymt. Det är klart bakåt. En fråga innan du skjuter sen. Jag kommer han. Kalle Mark. Elfiston. Jag har ingen läge. Jag måste röra mig mer till vänster. Är okej? Nej, men håll där och vänt. Håll dig skydd bara. Läge. Skott kommer! Nej, det sköt över! Yes, miss! Klockan är 8 skott. Det finns inga fler. Nej, det är taget. Laddar sig att den har rakt igen den, men... Missar ni? Missar jag. Ja, jag fattar inte hur. Skitsamma. 72 patroner kvar. Jag vill bara få tag på Argus och han vet att vi sticker ifrån. Ja. Kolla bara, låga ställningar där, de skjuter på sig. Ja. Äpp. Tack, in i byn. Skjut ut äcken. Golf 2, uppsättning. Alfa Sierra 1, Alfa Sierra 1. Från Alfa, vi har fått en liten ruta så vi kommer fortsätta upp och spela damm nu. Vi lämnar alltså ladan. Kommer det bakom oss? Alfa Sierra 2 i. Klart öra. Gott. Täck hjälp. Fan,
Lagar. Status på vänden kan jag veta. Jävla as, vad var det som pajade på den? Från däck. Kan man inte byta? Jo, det kan vi göra, men inte när han står och skjuter på. Han är bekämpad, han är bekämpad. Jag har tagit. Stabil, byt däck på första bilen, sen sticker vi ifrån. Ja, kör direkt till norr utanför. Direkt till norr, så har vi ut från ladan, in mot byn. Håll på, vi kommer ställa vår tid under mellan kortdäck, bil och... Han tog däck i vägen. Stabilt, här bakom, här bakom. Gör det du. Få på onklig sikring 360 grader. Direkt, 150 grader in mot byn. Vad sa du? 150 grader taget. Yes. Ja, du brukar 360. 45 platon kvar. Vi vet inte om jag får 320 grader. Fordon på en gång. Du, det kommer till fordon. Ja, fan. Skydda mig nu, fan. Jag är skadad. Det är skadad, men hoppa upp och skjut. Du klarar ingen det. Ingen mer ammunition. Ah, det är taget. Men jag kan lägga mig med min kulspruta. Ja, men gör det. Lägg det på högersidan bilen där. Bilen är klar. Vi sticker norrut. Uppsättning bilen så rullar vi. Melvin, in i din bil. Japp. Yep. Sätter min kommer norröver. Direkt till norr. Fort. Ja, fan. Gått på upp igen. Gör upp sig. På fett. Hallå. Tja, är du nå? Jag är med. Inga motor. Jag är på väg här på. Det finns vonniken i stan. Vi ska vidare ut på beda. Soft, gott, gott, gott. Här rullar. Rätt god, kör nu. Nej, Det är taget. Det är bra att du får spott där uppe, så du rapporterar din mål bara. Gott. Jag rapporterar också till bil 1 efter att det är ammunition. Gott. Radio. Kom. Nej, det var fel. Från golv 2, våran kvartgruppet på fordonet har ut på ambulans. Kom. Det är uppgått att lösa det. Från var norrut. Jag flyttar ingen på igen. Nu kom. Alltså det är en av de mer intensiva omgångarna för att spela faktiskt. Jag hade ingenting som du skulle vara i bevis på när jag skulle hålla upp lat, men nej. Inte det shit. Nej. Jag grät, ja. Lite ljus en stil i sånt. Fårs lite. Yep. Erik, kan du få någon sjukvård? Ja, jag finns sjukvård.